Ja, då har vi kommit fram till det här med olika begrepp finns det ju inom gångvärlden och lite grann var de kommer från. Vi har nämnt några saker, men vi kör de här alla på ett bräde. Och börjar med de kanske vanligaste då, gångbad. Ja. Eller gångbath på engelska. Mm. Gångbar, man kanske kan till och med säga gångbar, gångavslappning. Det är väl där vid som de två vanligaste begreppen, men vad är skillnaden egentligen då? Mm. Och gångbad var ju det som Don myntade när han, han myntade det begreppet. Och det som han har gjort då, han har ju blandat gången med en mängd olika instrument från helande ljudfamiljen. Det är klangskålar, det är shurdyboxar, det är sin egen röst, det är flöjter. Han var ju själv en kreativ, han är en kreativ själ, så att här är egentligen allting tillåtet. Ja, det kan man komma in en sån här fågelsång, någon liten sån. Så det blir ju som en enorm bukett av inte bara gång, utan allt möjligt olika instrument som man kan sätta ihop. Då. Så det är vad man kallar för gångbad. Sen kan man använda det i större eller mindre utsträckning. Mm. Innan 2008 kan man väl säga så använde vi ju inga andra instrument än gången, utan vi körde gången. Gång- och klangskolor hade några. Och vi hade ju inte hört talas om gångbad heller, utan innan 2008 så var det gångavslappning. Det var det man sa. Gångavslappning, gångavslappning. Utan det var ju först 2008 som det kom in det här andra med gångbad och andra instrument. Ja. Så att gångbad mixa olika instrument. Det är en specialmodul där vi går igenom själva gångbad och vad det innebär. Ja. Och nu hoppar till gångavslappning då, som är kopplat kanske lite mer till yogan. Ja, och säkert kanske då kundalini-yogan som vi kommer ifrån, där det ändå är ett ganska så strikt ramverk. Amen. Vad man undervisar och inte undervisar och vilka mantran man använder och så vidare. Mm. Hur man använder gången i kundalini-yogan, och där är det oftast under långa vilan. Mm. Efter att ha gjort yogapasset så är det lång vila. Ja. Och då brukar man säga att det är en gångavslappning efter yogan. Och där då har man inte flöjtar och inte klangskålar. Det väljer man då bort. Ja, i utan de fall, är det ju bara i de fall man följer kundalini-yoga-traditionen. Har en annan yogatradition så vet jag inte hur de förhåller sig till det. Men kundalini-yogan, då brukar man välja bort det. Mm. Sen har vi då gångpudja. Det är någonting som också Don myntade. Då kör man ju genom hela natten från sent på kvällen, från kanske 10 till 6 på morgonen, när man spelar gång genom en hel natt. Ja, och det här kan ju vara lite intressant att veta också att man inte spelar på riktigt samma sätt. Det blir inte de här riktiga topparna och dalarna i spelet, utan där ligger gången på ungefär samma. Mm. Vi brukar kalla det att det ligger på en matta. Just det. Samma vibration. Ja, samma vibration igenom hela natten. Man spelar på oftast på många gånger. Mm. Och precis som gången är ett levande väsen som ynglar av sig och toner, gifter sig med toner och så vidare. Mm. Så har det även gjort det även här. Så nu har våra vänner Mangalam gjort något som kallas för gångnatt. Det också kommer sig från början från Dons pudja, men de har valt att kalla det för gångnatt. Men det är samma princip. Man spelar gång genom hela natten. Sen är de paketerade på det sätt. Så det är... Det finns två begrepp där, gång, pudja och gång, natt. Ja. Pudja från Don, gång, natt från Mangalam. Var det inte tvunget att man spelar på flera gånger givetvis? Nej. Utan man kan ha en gång, man kan ha flera gånger. Vad har vi mer för någonting? Det finns ju så här som 62 minuter, 31 minuter, att man gör långa meditationer. Mm. Gångmeditationer. Kom och var med på en gångmeditation. Är det ett gångbad, är det en gångavslappning eller en gångmeditation? Vad är skillnaden? Egentligen så gången i sig kommer inte göra någon skillnad. Du kommer uppleva samma sak. Den här terminologin, den kommer fortsätta och utvecklas, tror jag. Det kommer att dyka upp nya saker och nya gångförpackningar av det här erbjudandet. Så att vi får se vart det här tar vägen. Men några grundbegrepp. Gångavslappning, gångvila, gångpudja, gångnatt, gångmeditation. Sen har du terapeutisk gång också. Mm. Ja, hej, jag vill gå på terapeutisk gång. Ska jag gå på gångbad eller på gångvila? Vad skulle du säga då? Terapeutisk gång är väl egentligen ett sätt hur man använder den terapeutiskt. Vi har ju i de här utbildningarna på ett terapeutiskt sätt spelat som vi kallar one-on-one. Mm. Att gångspelaren sitter på ena sidan gången och sen sitter det en person som får den här behandlingen som sitter på andra sidan gången. Beroende på vad du har med dig i din verktygslåda så kan du också möta folk
som har någon speciella behov på olika sätt. Har du en begränsad verktygslåda, ja då har du en begränsad verktyg. Jag skulle vilja säga att gången alltid funkar terapeutiskt. Ja, i alla lägen, absolut. Oavsett vad du gör. Sen kan man då med intention och kunskap förstärka det. Så att du kan därmed också packa in det i en form av att det här är en terapeutisk gång. Mm. Men gången, enligt min upplevelse och vad jag har sett, den funkar lika bra i alla lägen. Ja, det är mer ett sätt att förpacka det. Det är ett sätt att förpacka det. Ja. Mm. Så gången kommer att ljuda genom allt oavsett vilka begrepp vi använder oss av. Ja. Ja. Så det var en liten klargörande i olika begreppen när det gäller gång. Mm.